allihopa. Jag hoppas att de kommer fatta rätt beslut. Ja, vad gör ni om de vägrar då? Sipp, då kommer de helt enkelt få bli som oss. Vad är det ni vill, råttor? Närare Mike, hörde du det där? Hörde du det där? Vi vill att ni inte ska sätta på er så himla färgglatt smink. Vi blir irriterade av era färgglada ansikten. Närare Mike, har du verkligen med det här att göra? Det är det första vi hör om det här. Okej tjejer, lyssna nu. Jana och Laila är oroade över er. De är vackra utan smink. Ja, de allra finaste. Ni ser slitna ut, lämna oss i fred. Och vi kommer sminka oss och fortsätta sminka oss. Ja, vi ska se. Allt ert smink kommer åka i soporna.